uppgift nummer två eller tre. En drog var en undersökning bland skolelever år 2009. Tillfrågades drygt 5000 elever årskurs 9. Oj. I diagrammet visas de som svarade ja på frågan. Har du druckit alkohol de senaste 30 dagarna? Vi har ja för pojkar. 60% och 56% för flickor. Förklara varför diagrammet är vilseledande. Okay. Om ni ser här, varför är det vilseledande? Jag ska inte skriva någonting, men om ni tittar på den här, det är bara 4% skillnaden mellan dem. 4% skillnaden. Och det ser ut som jättestor skillnad. Ser ni det? Okej. Okay. Mm. Och det är också att det är, börjar man med 54. Man skulle kunna börja från 0 hela tiden. Så 0, 10, 30, 40. Då ser man att det var så lite skillnad. Okej. Okay. B. Hur många procent av flickorna hade inte druckit alkohol? Så om du har 100%. Vad svarade 56 av dem? Ja. Så har vi bara 44% som svarade nej. B. Ja, det här är B. C. Hur många procent av eleverna hade inte druckit alkohol? Okej. Okay. Så har vi till exempel då. Om vi tänker på hela skolan då. Så tänker vi till exempel de är 200 stycken. Det är lättare att förstå det. Så har vi pojkar. Pojkar egentligen. Som är 60% av 200. Eller 60 stycken som har svarat. Av 200. Och 56 stycken som har svarat egentligen. Av 200 elever. Så har vi 116 av 200. Om vi förkortar det med 2 så har vi 58 av 100. Så har vi 58%. Vill ni svara i decimal så 0,58. Men frågan i C är, det här är C. Fortfarande C. Frågan i C här är. Hur många procent av eleverna hade inte druckit alkohol? Så de som har druckit är 58%. Så vi har inte druckit, skriver jag. Inte druckit. Det var inte så bra där. Då har vi 100%. Så drar vi med 58%. Då har vi 42% som har inte druckit.